alltid berättar alltid smålandshistorier. Kan du berätta en på raka? Ska jag konkurrera med statsministern? Ja, jag gärna det. Ja, men du vet att värmlänningar ligger alltid över, men vi har ju historier i Småland också. Vi har ju så. Jaha, men du vet att vi är från Vimmerby. Och ja, där finns inte mycket Vimmerby marknad, som förr i världen var mycket besökt. Inte bara av smålandsbönder, utan även av hästskojare som lurade på bönderna en hel del hästar som inte var precis i så prima skick. Men de dopade dem, gav dem arsenik och sådär, så på marknadsdagen så var de väldigt spravälska och yra. Ja. Då var det en stackars liten enfaldig bonde som hade blivit pålurad en mär. Han var mycket glad och hon sprang hem, så det slog gnister om det. Men dagen därpå när han kom ner i stallet, då låg Märra där och kunde överhuvudtaget inte resa på sig. Hon låg alldeles stilla och han förstod att han hade blivit lurad då. Och så bar det sig inte bättre än att ett par dagar efteråt så mötte han den där hästskojaren som hade lurat på honom hästen. Och hästskojaren var fullkomligt obesvärad och sa bara, nå, hur mår Märra? Jo, tack, sa bonden. Hon börjar på att kunna sitta upp ett par timmar om dagen nu. Det var nästan en statsministerapplåd där. Ja, inte riktigt, men det begär jag inte heller.